allting. I sjuan. De håller på att köra på. Sluta filma. Kom igen, drag, drag, drag. Dragläge? Nä. Så jalla. Vad gör du? Christian är upp sitt drag. Tyst med dig. Han cheatar. Cheata. Cheata. Alltså jag tänker inte fråga vad du gör, Christian. Grät. Flyttar du på din häst så är en utav dina värdefulla spelare. Precis. Christian, jag tycker du ska filma spelet. Du ska få göra mest spel, Christian. He cannot come in. Christian. Kör i dit. David, hur ska du överleva? Eller hur ska jag överleva? Nu vet inte. Ah! Yeah. Vad stod de? Så. Och sen en där. Nej. Typ den där sönder. Ja, den är här Jimmy. Nej, den där stod inte där. Den stod där. Nej. Så. Kör då! Det är du. Nej, jag dödade dig nyss. Du kan kolla på reprisen senare. Eller? Det är du. Helt borta. Ska du ta hans bonde? Spelet, hallå? Ja. Kolla. Det är bra att han inte lyssnar på mina råd, för liksom det skulle behöva sig utav hans. Det här är bra råd alltså, du gav honom. Kolla! Han blev... Men va? En superkung! Nu kan han gå så här. Nej, vänta, du ska ha en häst, för en häst kan liksom hoppa. Ja, och en ton kan liksom röra sig långt. Ja, precis. Så. Jag har förlorat det här. Kolla också. Nej, måste jag... Nej, vänta. Det är andra tonet också kanske. Nu kan jag lova som jag ska. Superdrottningen. Det här då? Det här då? Åh, jag skojar. Nu kör. Den är kraftiga, David. Nu avslöjar jag dina planer här. Vilka planer? Är det planen? Nej, men det är kodnamn. Det är kodnamn, eller vad? Har du sett den där manga? Nej. Yo, yeah. Nej, jalla David. David tickar, David tickar. Ja, jag vet nu. Nej, jo. Jag hade en bra sak på gång. Nej, jag kan inte. Du hade en bra sak på gång. Boris. Om man inte flyttar på den så dör den. Om man flyttar på den så dör en annan. Kolla! Nu kan du döda den. Katastrof. Nu kan du döda den häftiga varelse, Christian. Skynda. Det är den ännu häftigare varelse. Nej, vänta. Det är inte gott än. Jag fattar inte varför. Varför filmar du mig? Kul! Christian, nu kan du superdöda han. Ah! Du kan döda han. Kolla nu! Kraftigast. Drottningen dog. Vad ska du göra? Han ska gråta. Säg gråt igen. Okej. Okay. Kör då. Du kör. Hjälp mig, Christian. Batsch. Varför sa du det till honom för? Varför flyttar du den? Det var väl det dummaste du kunde gjort. Mest dummaste. I alla fall. Alltså, kungen kom vi bara stanna där. Liksom. Jag kan inte. Jo, du kan en fett bra sak. Jag lovar. Får jag hjälpa David? Visst, gör det. Dit med den. Gör det. Ja. Nej. Jo, för då behöver han antingen välja. Antingen så tar han den. Eller av. Christian. Jag har lite läge där alltså. Och så tar han den. Så.
Bra kommentar. Hallå, kör då. Nej, det går inte. Tack, kolla. Överkung. Vadå överkung? Ni fuskade bort. Nej. Båda väntar. Hallå, kör då. Jag försöker tänka. Tänka med filmen. Det går inte. Fuck. Va? Ja, det är stort här. Fan. Kom igen Christian, det här blir krig alltså. Jo, det är krig. Nu vet jag inte vem som har bäst folk, nu är jag typ lika. Vänta, här. En häst var. Båda suger alltså. Åh! Han rör sig. Han rör sig. Ja. Jag gjorde det lite svårare för dig, eller hur Christian? Åh, han rör sig också. Damn. What the heck? Alltså värsta filmen med mig, jag har inte ens mig i spelet. Nej, det är roligast. Nej, det är ett annat läge. Nej, vänta. Vadå ett annat läge? Det finns inget läge. Jo, vänta. Du kan dra det till ett ställe. Alltså, det är inte du kan det. Jag vet. Jag skulle gjort det. Alltså, med den där vita saken som brukar springa snett. Nika så jag. Jag vet. Jag visste det hela tiden. Det visste du inte. Kör. Nej, han vill inte. Han vill inte. Han har inte med sin dam. Go, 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 she tja. Tju. Ja, nu stannar jag där i för evigheten. Vi börjar. Kör. Vi börjar nu. Kör då. Det är Ivar. Det är Ivar. Hallå. Vill jag få prick? Ja, vi kan sitta i datasalen, då vill jag läsa. Då fortsätter vi. Kolla vad han tänker göra. Sexy. Sexy häst. Sätt nu. I got nothing. So I just talk. Det förklarar ingenting. Egentligen inte. Jo, vänta.